Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Megaman X2 på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne och det är kul att det är några stycken det är roligt med det här spelet i alla fall, för jag tycker det är fantastiskt kul. Och det är kul att jag har gått in blind till den här punkten, vilket är så sjukt kul att det är just den här. Och de två som jag har kvar nu är de som typ, inte vet om de är lättast, men det är tydligen de måste börja med i alla fall, för de får man bra power-ups så man kan faktiskt låsa upp alla andra power-ups i sig. Så jag tänker att jag ska leta lite mer för power-upsen här, och efter när jag har klarat av de här så kan jag låsa upp nästan alla andra power-ups i spelet. Och jag tänkte att jag kanske gör det och klipper som en galning och visar att man får tag på allting. För det kan vara en kul grej att ha, plus det gör det mycket lättare senare. Förra episoden fick jag tag på en till E-tank, eller en E-tank överhuvudtaget. Som jag tänker att det kommer göra oss lättare för oss, för den kan man också fylla upp med liv. Så man gärna har två som livmätare. Visserligen bara en gång, så dör man på en boss så är man ju körd sen. Om man förlorar den så. Den är lite risky. Right. Jag vet också att det ska finnas en till E-tank någonstans i början. Där var det hjärta. Jag har inte kollat upp hjärtan, by the way. Jag har bara kollat upp vart E-tanks och uppgraderingar är. Så det där var ju roligt. Det var på riktigt en uppgradering. På riktigt. Wow. Wow. Insane. Det var någonting som det stod att det ska finnas en plattform som ska fara uppåt. Okej. Över några spikes. Det är inte så att det är på de här spikesen. Nej. Okej. Okay. Då löser det sig. Upp. Upp. What? What? Ja. Ah, den här kanske. Ja. Ah, okej. Okay. Här är det någonting. Jag har ingen aning vart jag ska. Men det är så man ska hoppa upp på den där på något sätt. Och det får man ska hoppa långt hitåt eller om jag ska... Jag prövar. YOLO. Nope. Ohoho, holy macaroni! Wow! Wow! Next level, yo. Det där var någonting annat. Holy macaroni. Wow. Kan det vara här uppe bara? Där är ett X-liv, ja, för det är bra. Upp. Ja, jag tank! Yeah! Awesome! Oopsan. Oh my god! Holy macaroni. Okej, okay. Jag är inte förtjust i det här som... Det syns inte, kan jag säga. Men det känns att den här vinden från regnet håller på att skjuta omkring mig. Så det kan jag säga är lite jobbigt här på den här banan. Jag tar den här grejen. Det vill jag definitivt. Hur många liv har jag? Tre, och så har jag två subtanks. Okej. Så när jag funderat på om det är så att jag... Har jag förlorat min chans att ta X-suiten liksom? Eller är det så att man kan bara ta två stycken tills man kommer till slutet? Jag har faktiskt ingen aning. Oops. Okej. Okay. Så... Okej. Okay. Au. Kompis. Kompis. Wow! Tagga ner! Det är lugnt, det är lugnt. Det vi ska försöka göra nu är verkligen att... Okej. Okay. Den här är inte just det. Vi ska försöka få upp så mycket heal som möjligt nu när vi kan. Men kan du bara... Ah! Got him! Vet inte vad den gjorde, men... Oh, nej! Oh! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Okej. Okay. Nej. Oh, lite heal, tackar. En till, tack. Kan man fortsätta? Ja, det fortsätter bara, okej. Okay. Det fortsätter bara hålla på. Det är lugnt. Det är inte jättesvår bana i alla fall, så att jag misstänker... Jag tror att man egentligen alltid ska försöka börja med den uppe till vänster. Jag vet inte om det är en grej. Men jag inbillar mig som att det brukar vara ganska... De brukar inte vara så de svåraste, liksom. Hoppsan, hej hej. Så besvärlig bana. Det är mycket så här... Mycket grejer på gång. Okej. Okay. All right. Uff. Det är lugnt, det är lugnt. Kan jag gå igenom här? Nope. Jag går igenom här. Oh! Heal. Nice. Och au. Åh. Nej, men åh. På riktigt. Så dåligt. Nej. Amma, kan du? Tja! Oh, hej, hej. Nej. Är lugnt. Gud, jag tycker det är kul att spela det här spelet. Det är så roligt. Jag älskar verkligen Mega Man. Okej, nu har jag ju fullt liv. Funderingen är ju om man ska gå in... Ja, nu möter vi, jag vet inte, jag har ju förmodligen den svaghet, jag vet bara inte vilken det skulle vara. Egentligen är det bra att jag lär mig det, för att sen kommer det ju alltid att man möter alla bossar igen.
på Sigma Stage och såna grejer, eller på Wily Stage. Men här tror inte jag har varit bra mot dem förut, så den testar vi. Hej hej! Whoops! Okej, det var inte bra. Den här då. Den var inte bra. Okej, den här då. What? Den... what? Åh, jag såg inte taggarna under. Jag såg dem inte ens. Okej, det var inte jättebra. Slicer känns som det här ska komma dens grej. Ja, det här var bra. Det var bra. Det var jättebra. Det här var jättebra. Whoop, whoop. Kan du träffa den? Åh, jag såg dem inte igen. Oh, oh. Jag skulle kunna, jag kan fortfarande ta honom. Kanske. Nej, nej. Jag kan fortfarande ta honom. Jag frågade om det är värt att chansa på det här livet bara. Jo, det är värt det. Vänta, jag gör så här. E-tank, jag har bara det lilla jag har där i och för sig. Aha, det var jättelite. Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt. Då tar jag en träff i alla fall. Whoops. Kompis. What's up? Haha, fick en liten tagg. Wow! Okej. Okay. Nej. Nej. Oh. Okej. Okay. Nej. Ooh. Half the sponge you used to be. Jaha, för man delar honom på mitten av specialkraften. Wow. Achievement hunter. Wow, det klarade jag nu bara på grund av att jag hade e-tank. Inte jag laddade upp någon e-tankar. Men den var lite uppladdad, så det var bra. Det är ju supersnabbt. Nice. Okej, okay, det blir bra. För nu med dens kraft så... Nej, jag tror att det är den som har Gator. Den som är nästa kraft. Det är den som har typ alla uppgraderingar. You got Strike Chain. Awesome. Det är bra. Jag tänker mig att vi kör igenom... Ja, först och främst bara. Vi kör igenom den sista banan också. Och så sen så springer jag igenom dem med dens kraft. Tänker jag. Kan jag göra någonting här? Nej. För då kör jag den här banan också. Och sen så får vi gå igenom alla och leta efter specialkrafter. Det blir bra, för den här den, alltså verkligen alla grejer var bara den här. Det skulle du ha där, jag bara, jaha. Kul att man tog den sist. Wheel Gator. Aha. Bra. Så nej, jag tror jag börjar. Jag måste börja med de svåraste, för jag hade jätteproblem med den första videon jag spelade in. Resterande har varit som har gått ganska smidigt. Oh. Au. Okej, okay. Skulle jag kunna sitta där hillat på i och för sig. Vill jag upp här? Vill jag det? Oh, tackar. Nej, gå typ inte. Oh, jag tror inte det går. Jo, det går. Au. Nej. What? Oh. Nej men. Kommer det här att hila upp mig? Det var ju trevligt. Vilken grej. Ja, vilket tempo. Ja. Wow. Nämen. Det var ju ett trevligt ställe. Det gav inte så mycket i och för sig, men ja. Ah, whatever. Tack så mycket. Oh, hej. Du var ny. Vill jag upp den där nu då? Okej, det är lugnt. Jag tänker vi får se först om jag hittar några specials nu. Men jag tvivlar ju på det förstås, men man vet aldrig. Jag är duktig på att utforska ändå. Hyfsat duktig. Där uppe ser man ju direkt att det är någonting, eller hur? Hur... har jag någon... Jag har ingen kraft som kan påverka... Slice Chain. Vad gör den? Kan den påverka vart jag står och sådär? Kan den typ bara... Att jag bara... Ja, men typ... Nej. Nej, gjorde det. Okej, jag trodde att... okej, den är bara... Whatever. jag hoppades mycket på det där. Jag bara, det kanske den suger in sig där liksom. Kristallen, kan det göra så jag kan stå någonstans? Nope. Okej, okay, whatever. Det är någonting där uppe. Men det kanske jag förstod att man måste ha dens kraft för att få en special i den här världen, typ. Så det kan faktiskt vara en grej. Det är inte typ bara helt okej.
Yeah! I liten... Åh, oh, nej. Kevin, det går. Nej, det går. Kom igen. Hopp. Åh, oh, nästan. Oh, snap. Yeah, boy. Okej, okay, okej. Okay. Hej, hej. Hej, hej. What? Oh. Oh, wheel gator. Oh! Nej, vad trevligt. Mm. Doing, brong, brong, brong. Yeah, boy. Ingenting? Okej. Okay. Hej, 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 hej. Det är lugnt. Åh! Oh. Vill jag hoppa här? Åh! Oh. Jag vet inte om jag vill det. Nej! Nej, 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 nej! Åh! Oh. Ah, jag försökte hoppa ur den. Det var lite klantigt. Åh, oh, kom igen! Ah, jag ville bara utforska. Jag får om hela. Det är lugnt, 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 det är lugnt. Jag tycker det var så lurigt det där. Jag tyckte inte var okej, okay, alltså. Jag tyckte inte det var okej. Okay. Luring! Vad är det ni gjorde? Ni gjorde bara en luring. Det var ni gjorde. Gå upp här. Nähä. Men kan du... What? Oh! Oh! Hör du? Jag tror jag skulle luras där också. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Kompis, kompis. What? What? Vad dog jag på där? Var det någon tagg eller någonting? Åh, oh, det är inte okej. Okay. Ah, vi har hela. Sa ju så det, så gör de lättaste först. Ja, oh, de taggarna jag dog på då. Nej, hur kommer jag dit? Nej, gud, irriterande. Hur ska jag komma åt dem där då? Så högt kan man inte hoppa. Kanske man kan... Ah, just det, det stod någonting. Man, vissa grejer kan man bara få om man har Wheeler Alligator-kraften. Kan det vara så att det kan vara den för sen? Jag vet inte. Kan det vara det fegt att börja redan nu och tänka så? Jag vet inte. Det kan också kännas som ett typiskt ställe där det skulle kunna vara en sån här hemlig kraft egentligen, men... Ah, okej. Okay. Är det? Ah, okej. Okay. Hemlighet. Åh, oh, nej! Okej. Okay. Okej. Okay. Hemligheter? Hemligheter? Nej, okej. Okay. Det är bra. Holy macaroni. Okej. Okay. Åh, nej! Nej! Åh, oh, nej. Frustrerande. Så jag får inte hoppa. Eller om jag gör det så måste jag byta. Vill jag upp där? Åh, oh, eller är det här som är hemliga vägen? Det är lite svårt att veta faktiskt. Mm. Ja, Exolid är uppe. Tusan. Okej, okay, så det här var den riktiga vägen. De ville att man skulle fega ur. Jag gjorde det! Jag gjorde som de ville. Ah! Nej! Åh. Okej. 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 Alltså... Typ inte, tack. Åh, oh, fan. Wow. Åh! Oh! Nej, men vad trevligt. Ett extra liv. Där inne var bossen, typ. Eller det kanske är så extra boss ifall man har... Japp, det är ifall man möter bossarna här. Okej, okay, det var ju väldigt tydlig på den här världen, faktiskt. Okej. Okay. Hejdå, hejdå! Vilken frustrerande bana. På riktigt, det är jättesvår. All right. Nej. What? Åh, oh, gud. All right. Vi har ju garanterat den här bossens svaghet i och med att vi har alla andra. Åh, oh, snyggt. Man ser huvudet här också. Jag tror... Jag ska ju tro att det är den här. Vi chansar. Den har aldrig fungerat på någon, tror jag. Så. Åh, oh, nej. Hello. Hej, hej! Ah! Hej, hej. What? Kompis, vart är han? Där du? Au! Där du? What? What? Okej, okay, det var inte den, det var inte den, det var inte den. Bubblor? Bubblor var bra. What? What? Jag har en extra liv. Jag har en extra liv, okej, okay, bra. Nej!
Nej! Nej! Okej, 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 okej. Åh! För om mitt Aedax är lite, då kan jag ta honom och sen så kan jag använda min E-tank. Nu kan jag gå in med det där. Bubblorna var bra. Bara jag kom åt honom bra, så var inte så praktiskt var den inte. All right, det blir bra. All right, för jag kommer ihåg att jag har en full E-tank nu också, så det är faktiskt ganska nice. Men så jag måste vänta tills han kommer upp, alltså. Åh! Åh! Oops. Åh! What? Hör du? Åh! Grabben! Ah! Wow, han tål mycket. All right, det är bra, det är bra. Oops. Den där, när han gör så där, då blir han som healad. Eller han blir odödlig. Ah! All right. Gör din grej, du. Gör din grej, du. Gör din grej. Kom igen, träffa. What? Kan jag träffa utan död? Kom igen, träffa. Yes! Åh, jag vill inte slösa som E-tank. Yeah, boy! Så med hans kraft nu ska jag kunna göra ganska mycket. Nu ska jag kunna ta alla specialgrejer. Jag har ingen aning vart jag ska börja riktigt, men jag tänker mig att jag börjar längst upp från listan. För jag har bara tagit en specialgrej, och den är som typ den man behöver för att hitta andra. Fast den är inte så bra. Alltså sensorn, det ser jag. Det här var sjukt bra att hitta alla de andra grejer, för det är ju... Det är en vanlig Buster Spinwheel, yeah. Det är en vanlig Buster pistolskott, det är boots och det är armor. Och sen finns det en sån hidden som är typ Hadouken. Såhär, snyggt. What the game? Jag är ledsen, X. Ja, en av X-Hunters attackerade i basen och tog alla Zeros bitar. Åh. De kommer att bygga upp Zero i deras bas. Och jag spårar dem 00 Nordpolen. Ja, just det. Okej, jag kan inte låta dem bygga upp honom, Dr. Kane. Jag måste rädda honom. All right, jag har ju en bit i alla fall. Jag vet inte om man ska få tag på alla bitar. Om det kan jag få tag på alla bitar nu, liksom, är det en grej? Jag har ingen aning. Men det bygger sig. Boom. Men jag vill gå in... Nu ska jag leta efter bitar, så det får vi göra. Right, vi letar efter bitar. All right, så den första uppgraderingen vi ska ta ligger då här på Morph-Moth-banan. För det finns en uppgradering man kommer där uppe, men jag vet inte om man kan komma dit utan flygability. För man kan göra så här. Att jag bara blank. Och så är jag så här, så kan jag bara hoppa här till den. Oops. Au. Okej. Okay. Jag vill försöka igen. Det där är en ability. Hopp. Ah, oh, yes. Det här var en extra. Det var inte det här för hit för egentligen. Men det var tydligen på samma bana. Så det var lika bra. Det var lite cool. För det var visst att man kan göra så med gubbar. För det är bra. Men det här. Det var så här bara. What? Hur hade de tänkt att jag skulle veta det? Det är alltså en hemlig gång här. Som man går till en av de viktigaste items i spelet. Är här nere. Oh my god! Åh, Mega Man X, gå in i kapseln här. Den kommer modifiera din kropp. Och din armor. Du kan absorbera skada och göra... Bra skådespelare, jag vet. Bra skådespelare, tack så mycket. Yeah! Då har man den kraften kan man hit. Och nu tar vi alltså hälften min skada med den här. Vilket är väldigt bra. Wait, what? Kan jag göra en ability också? Eller det kanske inte alls gör så att jag får mindre skada. Men jag har G-Crush nu till en. Okej. Det var det jag ville komma hit för. Så det var ju bra. Awesome. Vilken grej. Spara. Ja, tack. Jag trodde det var så att du gjorde heavy damage. Men jag har en special ability där. Så det var ju spännande.
Right, vart nästa där? Nästa gubbe? Okej, så det här är det som vi alltid har varit på, den här banan där vi ska... Jag hittade det här första banan vi körde. Så ska man göra så här. Eller det här är bara genvägen tror jag. Det finns en till, det andra stället i slutet av banan. Det som vi alltid går till, det är bara, oh, här är en hemlighet jag inte glömmer bort. Ah, här är man ska komma till den gubben, okej. Men då springer jag till slutet av banan i alla fall. För det här är, det är här det finns en annan uppgradering. Så. Det var precis den som var så tydlig. Vart den var, men så länge man inte glömmer bort den så är det ju trevligt, så det är bra. Jag far dit helt enkelt. I och för sig, det finns också en match jag skulle kunna få en till specialer om jag lyckas överleva med den här hela vägen i slutet. Så vi kanske prövar det också i och för sig, för det skulle vara coolt ifall vi lyckas med det, men det kommer jag aldrig lyckas med, för det är svårt. Och det är här borta, och så ska man överleva om det är här borta innan det sprängs. Det är det som är grejen. Här! Ah! Ja. Alltså, man kan nämligen hoppa vidare med den och ta sig bort i slutet och hämta en grej. Jag vet inte hur man ska överleva hela vägen här egentligen. Det är ganska insane. Det stod någonting i det. Dit upp kan man hoppa. Och så kan man komma åt... Det är en livgrej här borta. Man kan köra ut någonstans. Där. Så man överlever ända hit bort. Den är ganska tung. Kan man få till sin där uppgradering. Ganska värd egentligen. Men nu är vi ute efter den här. Och då gör vi på samma sätt här. Vi gör så här. Plopp. Yeah! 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 Åh, Mega Man! Och vi såg alldeles nyss. Åh, vad härligt. Här är en modifierad sko. Så jag kan dasha när du är i luften. Det är sjukt bra. Wow. Awesome sauce! Yeah! Bling! Kan vi hoppa och dasha? Hopp dash. Det är ganska bra. Man kan inte dasha. Man kan inte göra så och hoppa. Man måste vara i luften och hoppa. Om jag hoppar, då kommer jag dö. Man måste ta sig hela vägen dit. Jag ska kunna pröva mig mot cykeln bara för att jag ändå är här. Eller är det här början på banan nu? Eller? Är det slutet på den? Det är slutet. Tusan. Åh, jag vill bara köra från början. jag ska gå in och pröva den bara för att jag vet om att den är där. Vi har uppgraderingen nu i alla fall. Det finns en uppgradering till som är sjukt bra tydligen. Så den ska vi definitivt ta. Men jag ska börja med att ta... Jag måste pröva den en gång till faktiskt. Jag måste bara se. Jag vill veta om jag kan göra det. Jag tror jag kan göra det. Men jag visste inte för det första inte om att man kunde åka... Och, vänta, vilken bana gick jag in på? Det här är fel bana. My bad. Okej, nu du. Nu du. Man kan tydligen chilla med den här mycket mer än jag trodde den kunde göra. Man kan göra så här och så kan man bara nej! Och så bara nej! Okej, så vi kan chilla väldigt mycket. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Det här är en bråttom. Det här är ingen som ska förstöras här inte. Jag chillade igen. Jag är så rädd för att åka dit på den här grejen nu. Oh, nej. What? Åh, så det hållet också. Frustrerande. Ja, så kan det gå. Oopsie. Nästa uppgradering. Ja, precis. Det är den här. Så near the start of the stage. Det blir sån här vi ska åt till. Så bara, hopp. Så man klarar av det här hoppet bara. Ugh. Det är ju jättesvårt. Skämtar du med mig? Hopp. Oh, hej. Du, nu ni. Oj. Nu ni. Men Mega Man, så sjukt att vi ses igen. Hoho. Oh, den här uppgraderingen kommer... Din uppgradering kommer jag uppgradera din X-Buster. Just det. Med den så kommer du att kunna charge energi i båda armarna samtidigt. Mm. Det gör så du kan skjuta en dubbelskott. Eller charge any weapon. Eller charge any weapon. Jag kan charge alla vapen. Oh, det är ju en sjukt OP-uppgradering. För då måste vi testa det här, tänker jag. Vi måste definitivt se det. Second armor, yeah! Alright, så... Nu visar den bara. Ja, just lila uppgraderingen. Oh, snyggt! Men kan jag göra den här? Kan jag charge... Den här vill jag inte charge. Jag vill charge den här. Wow! Så jag blev värsta grejen, så. Wow! Vad gör den här då? Men jag charge den här. Jag tror att den har gjort ont ifall man blir träffad av en misstänker jag. Är den här då? Wow!
Hur långt når den där? Kan den nå typ hela banan? För då kan vi göra så här. Bara hopp. Ja, det var ju dåligt hopp. Där. Bang, bang. Okej, okay, så gör vi så här. Och så bara, ja men, den gör det. Mm. Så det innebär att man kan ta sig runt på andra ställen med den kraften. Nice. Wow, det var lite fräck. Okej, okay, nu ska jag se vad den här gör. Jag måste se alla. Okej, okay, all right, spännande. Och den här skrotpistolen, vad gör den? Oh, samlade in skrot. Vad härligt. Bubblor. Massa bubblor. Åh, oh, är det bubbelsköld? Oh, det är bubbelsköld! Ah, yes, det är jättebra. Kan du håll upp. Okej, okay, ta bort den. Och så prövar vi andra hållet. Den. Vad gör den då? Om vi upplever den helt hållet. Vi måste se. Oink. What? Allt blev slow motion. What? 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 Ah, men det här blir mycket lättare om jag gör sådär nu. När jag försökte göra förut, man hoppar precis. Wow. All right, det var lite fräckt. Den här kan jag inte uppgradera, va? Anja, vad gör den då? Ditåt. Okej. Okay. Wow, all right, spännande. Bra, då har vi gjort det. Jag tror det finns en uppgradering till. Som är en hemlig uppgradering. Men den är i en kommande bana. Det finns några så här health upgrades också. Och så här, men nu har jag som huvuduppgraderingarna. Jag vet inte om det finns någon sån här... Jag tänkte att om jag har missat de andra så tänker jag att då är det så. Det är liksom mitt fel. För jag vet att på bana 3... För jag vet att det är fler nivåer på Sigma Stage. Det är inte förvånande. Men det finns tydligen som man kan få en Ryu's Dragon Punch från Street Fighter. Det ska ju vara superläcker. Så jag tänker mig att jag ska försöka få se om jag kan ta på den. Lyckas jag inte så lyckas jag inte. Då är det så. Men man måste ha alla uppgraderingar för att få tag på den. Eller man måste ha X-Buster och man måste ha sådär. Det finns ju två stycken E-tankar i och för sig. Det kanske jag ska göra nu direkt. Ja, det ska jag göra. Det ska jag göra, definitivt. Det är lika bra när jag ändå har gjort den här videon. Men nu får vi tag på allting. När jag ändå ger mig själv en chans. Så vi kör på det. Okej, okay, så nu. När jag kommer till slutet på den här banan. Så ska vi se om vi kan hoppa upp här. Oh, yes! Tog första. Snyggt. Yeah! Den där var gömd, alltså. Wow. Coolt. All right, det var Magma Centipede, by the way. För de som ändå i banan heter. Bra, och så tar vi den fjärde också när jag ändå håller på. All right, nu är vi vattenbanan här. Då ska man tydligen hoppa upp här. Jajamän. Då får man som en liten boost om man har vattenkraften här. Då kan man hoppa på vattenytan. Hade jag ingen aning om. Men det är tydligen en grej då när man har bubblorna. Det var lite coolt. Det var lite kul. Det var lite kul ju. Sjukt värt det, för nu har vi alla de där i alla fall. Åh, vad skönt. Jag har 0 extra liv i och för sig, men tusan. Ja, det får lösa sig. Alla är såna, och då är vi redo att gå vidare mot Sigma Stage, antar jag. Det blir awesome i alla fall. Hörrni, nästa avsnitt kör vi på det, och då får vi se hur långt jag kommer. Det blir bra. Tack för att titta. Nästa gång, det är jag som Danno. Hej då!